En bil. En förare. Att köra. Att parkera. Att köra. En förare. Att parkera. En bil. En bil. En förare. Att köra. Att parkera. Bilar har 4 hjul, motorcyklar bara 2. Vem var föraren till bilen? Jag är trött. Vill du köra ett tag? Jag är inte säker på om jag kan parkera här. På skylten står det lastzon. En förare. Att köra. Att parkera. En bil. En ratt. En broms. En växel. En växel. En broms. En ratt. En ratt. En broms. En växel. Man använder ratten för att vända bilen.
Hon stannade så snabbt att bromsarna tjöt. Jag la i första växeln för att komma upp för backen. Säker. Fort. Att sakta in. Att sakta in. Fort. Säker. Säker. Fort. Att sakta in. Jag vill inte köra om i en kurva. Det är inte säkert. Vi kör alldeles för fort, över hastighetsbegränsningen. Du bör sakta in vid farthindren. Säker. Fort. En ratt. En broms. Att sakta in. En växel. Att köra. En kondom. Födelse. Ett p-piller. Hatet. Längdskidspår. Rynkor. Storbritannien.
Obehag. Sexig. Att gå i pension. En backspegel. En blinker. En strålkastare. En vindrutetorkare. En vindrutetorkare. En backspegel. En strålkastare. En blinker. En backspegel. En blinker. En strålkastare. En vindrutetorkare. Hon använde backspegeln för att sätta på mascara. Jag slog på vänsterblinkern innan kurvan. Det blir mörkt. Jag tror vi måste slå på strålkastarna.
Det regnade så mycket att det inte gjorde någon skillnad med vindrutetorkarna. En vindrutetorkare. En strålkastare. En blinker. En backspegel. En nyckel. Ett säkerhetsbälte. Att få motorstopp. Ett säkerhetsbälte. En nyckel. Att få motorstopp. En nyckel. Ett säkerhetsbälte. Att få motorstopp. Jag har tappat bort min nyckel igen. Jag måste ringa hem. Kontrollera att du spänt fast ditt säkerhetsbälte. Det är säkrare. Det var ett konstigt ljud. Tror du att bilen snart får motorstopp? Att köra om. Att köra för fort. Ett körkort. Ett körkort. Att köra för fort. Att köra om. Att köra om. Att köra för fort. Ett körkort.
Varför kör du inte om den där långsamma gula bilen? Du kör för fort. Var försiktig. Jag har inget körkort. Jag kan inte köra. Ett säkerhetsbälte. Att få motorstopp. Ett körkort. Att köra för fort. Att köra om. En nyckel. Ett misstag. En dotter. Oberoende. En son. En erfarenhet. En uppfostran. En passagerare. En bror. Gammal. Har du redan tvättat dig och kammat håret? En cykel. Ett hjul. En cyklist. En pedal. En pedal. En cyklist. En cykel. Ett hjul. En cykel. Ett hjul.
En cyklist. En pedal. Det är mycket sundare att åka cykel än att köra bil. Cyklar har två hjul, trehjulingar har tre. Akta dig, en cyklist kommer från höger. Ha kvar fötterna på pedalerna bara. En cyklist. Ett hjul. En cykel. En pedal. Ett däck. En hjälm. En mountainbike. En mountainbike. En hjälm. Ett däck. Ett däck. En hjälm. En mountainbike. Jag tror att du har punktering på däcket. Du måste pumpa det. En hjälm skyddar ditt huvud. Mountainbikes har tjocka däck. Ett lås. Punkterad. Att åka. Att åka. Ett lås. Punkterad. Ett lås. Punkterad. Att åka. Du behöver ett bra starkt lås om du inte vill att din cykel ska bli stulen.
När jag tog ut cykeln från källaren var båda däcken punkterade. Jag åker vanligtvis med cykel till skolan. En hjälm. Ett däck. Punkterad. En mountainbike. Att åka. Ett lås. Vi ska festa under de närmaste 2 dagarna och nätterna. Får jag presentera min man för dig? Portugal. Att ge med sig. Säker. Ett perspektiv. Belgien. Längdskidåkning. En bärbar dator. En kontrollant. Vi ska festa under de närmaste 2 dagarna och nätterna.
En cykelhållare. En cykelpump. Att ringa i klocka. En kedja. En cykelpump. Att ringa i klocka. En kedja. En cykelhållare. En cykelhållare. En cykelpump. Att ringa i klocka. En kedja. Vår bil har en cykelhållare på taket. Jag har en punktering. Kan jag låna din cykelpump? När det står folk på cykelbanan ringer jag med ringklockan så att de flyttar på sig. Kedjan förbinder pedalerna med hjulen. En cykelhållare. Att ringa i klocka. En cykelpump. En kedja. Ett stöd. En korg. Ekrar. Ett stöd. En korg. Ekrar. Ett stöd. En korg.
Ekrar. Jag har inget stöd på min cykel, så jag måste luta den mot någonting. Fram till på min cykel har jag en korg för shopping. Hjulen på min cykel har 36 ekrar. Ett styre. Ostadig. Stödhjul. Ostadig. Stödhjul. Ett styre. Ett styre. Ostadig. Stödhjul. Ringklockan sitter på styret. De här pedalerna är lite ostadiga. Du borde låta sätta fast dem bättre. Stödhjul är extra hjul för att hjälpa små barn att lära sig cykla. En korg. Stödhjul. Ett styre. Ostadig. Ekrar. Ett stöd.